Att arbeta i smedjan var smutsigt och ibland varmt. Och ibland väldigt kallt. Jag vet att det finns jättemånga unga fackligt aktiva runt om i landet. Här finns också passande nog ett dockskåp inrett som en känd detektivs hem på Baker Street i London. Svenska deckarbiblioteket grundades 1989 och fungerar som ett kunskapscentrum. Hej, jag heter Anna. Jag har jobbat här på H&M i 4 år. Det är en viktig roll att vara ung sekreterare. Man behöver ha en passion för att driva ungas frågor på arbetsmarknaden. Och vi som har då gamla borta står just nu som eran läktare. Lastbilar och lastare och svetsare. Och det finns alla möjligheter här inne att utvecklas. Jag har mycket.